Alltså första delen av Jussi Björlings saga kommer på onsdag kväll, och en timme från konserten, minneskonserten, sänder vi på fredag kväll. Och sen veckan därpå kommer andra delen av Jussi Björlings saga. Nu ska lördagskvällen här i TV1 utmynna i en dryg halvtimmes nattsudd. Rykande inaktuellt från den stora nöjesvärlden. Ja, men det förstår du väl att jag inte tycker. Ja, hejsan. Ikväll så tänkte vi inte ha så speciellt mycket för oss faktiskt. Mest titta på... Men det handlar ju om förståelse, begriper du väl? Titta på tv, fast inte krigsfilm, utan... Jo, men jag gillar dig också. Dessutom är klockan väldigt mycket, och många har säkert behov av att varva ner, så att... Ja, men jag har inte tid att snacka med dig nu. Det är nattsudd. Så att här är Victor Youngs orkester till att börja med lite lugn och stillsam music. Ska du ha lite? Kan du svära på det? Ja, nu när det gäller det här mästerverket så finns det naturligtvis andra orkestrar som har klarat av det med ännu större akkuratess. Kan du lägga handen på hjärtat och säga... Just när det gäller Tiger Rag, alltså som den heter. Du menar att det var enbart mitt fel? Beträffande stilen och elegansen i själva... Men du lyssnar aldrig på mig heller. Det gör du inte alls det. Men om man ser det rent spektakulära elementet i själva inscenieringen... Så måste man konstatera det helt klart. Ja, när man ser den här situationen så ser man att den är helt överlägsen i sitt scenografimässiga stuk, rent visuellt. Man ser här hur den rent statuariska bildlandskapet ändå får åskådarna att rent associationsbefruktande föra tankarna till en vattenmelon helt enkelt. Det är genialiskt. Vad sa du? Nej, jag pratar i nattsudd. Yeah, please, yeah, Suzanne, yeah, Suzanne, yeah, Suzanne, no, this will be the
lite tjafs på ljudet här på slutet, men det är sånt där som man får ta här i Nattsudd. Ja, men vem har sagt det? Men, ja, det har inte alls det. Då försöker jag ordna fan, det. Fan, vi förbannar. Vadå ansvar? Som att jag skulle... Det kan det vara själv, du. Vi ska försöka ordna det till nästa. Det är alls bara den som tycker det är kul att vara ute. Nej, men jag tänker inte alls bara på att vara ute och ha kul. Vadå? TV? Ja, då. Nu? Men nu är det ju Nattsudd. Ray Charles. Ja, det måste jag se. Nu får du vara tyst. Det är Ray Charles på TV. Jag visste. Jag ställer visst dig upp på dina grejer. Okej då. Ja, då gör vi väl det då. Herzog. Never. Imorgon. Ja, okej då. Då gör vi väl det då. Mm. Japp. Hej då. Puss. Fruar. Vad sa hon? Jag vet inte. Hon är arg på mig. Sånt är lätt hänt faktiskt. Ja, hon hoppar jämt på mig en massa grejer som jag inte har gjort. Fruar är sådana. Mm, ja. Det är helt knepiga. Värst är det när de kommer i flock faktiskt. Ja, då väller de fram, ja, stövlar fram. Och kaxiga. Tror de äger hela stan. Ja, det gör de. Flockmentalitet, det är ordet. Det är, ja, precis vad det är. Det är värst när de gaddar ihop sig och ger sig på folk. En som är mindre och knuffas. Det tycker jag är jävligt. När man är liten oskyldig. Då får man se väldigt noga upp på fruar. Ja, då ska man passa sig. Treat me rough, pinch my cheek, and hug and squeeze me until I'm weak. I've been pampered enough, baby, keep on treating me rough. Thank you.
hela den här rullen kommer i TV1 så småningom fram på höstkanten här. Nämligen den 17 oktober för att vara exakt. Så skriv upp det datumet på en liten lapp och tappa inte bort den lappen. För den är döbra faktiskt. Och då får man se om Micke Roni får revansch på de här häxorna. Girl crazy. Tjejerna. 17 oktober, det är en torsdag. Du, Micke Roni, det är faktiskt en oförtjänt förbesedd höjdarskådis. Ja, det är det. Jag får faktiskt erkänna en viss obildning när det gäller Micke Roni. Jag har alltid trott att det var en riktig silmjölk, morskris som bara lirar såna här snyftfilmer med... Man tror ju det när man ser sånt Boys Town och sånt skit. Jag menar den, ungefär den typ. Här ser man ju vilket S han egentligen är. Alltså, det är snart i repliken. Fart och fläkt och stepp och inga undertexter heller som... lyser i plåten på honom. Nej, jag skulle helt enkelt vilja föreslå att vi tar och hinkar i oss en liten skvätt speciellt för honom faktiskt. Om jag får säga så. Micke Roni. Anytime. Skål. Skål. Annars var du var någonstans? Boxning. Nej, fruga då. Ja, just det. Vad var det vi hade kommit fram till där? Jo, det är bara en sak de är ute efter. Stålar. Stålar. Vad jag skulle säga, gubbar är ju liksom inte alls lika intresserade av det materiella faktiskt. Nej, där är det de andliga värdena som... Ja, det är det. Det är inte lika mycket stålar och snacka om sånt där. Det ser man ganska tydligt faktiskt i den här dokumentärfilmen som kommer här, nu ska vi se. Vad fan? Det där var bra teater, då. Ja, men här ska vi se. It's only money. It's only gold, but you can't get enough of the wonderful stuff that you jingle or fold. It's only money, it fluctuates, but there's this thing about it, the poor schnook without it, the girls don't give dates. I love the artwork, the treasury sure does smart work. The nicest people we know are the people who get their faces on dough. It's only money, it's only dough, and the people who crave it, who worship and save it, all come to know. You can't take it with you when you go. Yeah. Så där lätt som de försöker få till det är det faktiskt inte heller. Du ser allting så... så lätt, the så, good times were all. My foot. Fan, allting är jobbigt. Alltså. Du behöver inte se allting så dyster. Det finns två sätt att se allting. Vet du vad hon säger att du har sagt? Nej, men det är din verklighet det handlar om. Det är ditt, det är upp till dig att forma och... få till det genom din egen inneboende liksom, så att din tillvaro blir så harmonisk den har potential till att bli liksom. Det är din, du måste låta din skaparkraft, din inneboende kreativitet blomma ut. Du måste ge spelrum åt din fantasi helt enkelt, din imagination som man säger. Det finns en jävla bra låt som handlar om just det förresten. Imagine heter den med John. Ja, jag vet det. Ja, den säger väldigt mycket faktiskt om precis det som vi har snackat om nu. Och om ni har laddat videon där hemma nu så ska vi ta och köra den faktiskt. Eller? Ska vi inte? Vad är det? Blir det för tonart? Se. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. Lower
Imagine all of... Fan, fel där. Imagine all the... Vad är det? Ja, det var svårt att höra. Vad är det för tonart du spelar det? Sin. Det ska vara D-moll... Ja, men ge fan är det där? Ja, men jag sätter på fest. Ja, men det är jag som blir där. Man sätter fingret där och så puttar man bort det. Det är ett fel där i fingret. Vadå då? Låt bli, det är jag som spelar. Köp en egen gitarr. Man kan väl hjälpas åt? Det kan man. Kan man faktiskt spela två på en gitarr? Kan man visst det? Nej. Det kan man visst det. Nej, det kan man inte. Ja, det kan man. Nej, det kan man inte alls. Det kan man visst det. Man kan vara tre. Tre? Ja, det kan man. Nej, det kan man inte. Kan man visst det. Ja, tre. Ja, men du sa två. Ja, men tre kan man vara. Ja, tre, ja. Tyckte du? Du? Margarita? Vet du vad Margarita är för någonting? Ja, det vet jag. Det är en drink. Va? Det är en drink. Du, här står det att det är den nya innedrinken för popmusiker. Det, ja, det visste du inte i alla fall. Jo, det visste jag visst. Nej. Det visste jag visst. Vad är det i den då? Det är tequila. Ja. Det är jättegott. En massa andra grejer. Det är bara att blanda till. Jag har allt som behövs i din påse i köket. Life's full of consequence. That old devil consequence. He takes all the frivol out of fun. When you got the candle lit at both ends, the scandal it creates always keeps you on the run. Just when you're weakening, fate sends the beacon in. Crash and your cash ain't worth an ounce. Cause then comes the consequence. That old devil consequence flings you back with a bounce. It's consequences. Let's sip the honey while it's sweet. We could be messing round, but you is digressing round while I'm tossing nature at your feet. Why don't we mosey round? You could be cozy round the gal who could sprinkle you with spice.
Du, Eddie Rochester Anderson, det är också en otroligt bra filmstjärna. Jag skulle faktiskt vilja föreslå att vi utbringar en skål speciellt för honom. Nej, låt bli den där. Ingen kylsmakning här. Det här måste vi göra ordentligt, förstår du. Den ska vara med och trippelsäcken ska... Låt bli den! Och trippelsäcken och så... ska vi ha fler säcken? Trippelsäck, vad är det för någonting? Ja, jag vet inte, men den måste vara med. Låt oss se. Trippelsäck, ja. Ta fram isen där, va? Så, precis. Det värsta tycker jag är när fruarna plastade den brevbäraren, som hemma hos Joe Turner. Ja, men du, så här va. Ställ in den nu. För det första så är det ingen brevbärare, det är en iskar. För det andra så är det inte Joe Turner, utan det är bara hans röst. Ta fram isen här nu och krossa den. Här har du en hammare och här har du en plastpåse. Där är isen. Sätt igång med det. Be low down dog no more. Say you don't want me, baby. Say down the road I'll go. Well, work hard, baby. Brought you home, my babe. Work hard, baby. Brought you home, my babe. Well, you're certainly gonna miss me when I'm gone away. It's a low-down shame the way you mistreat for me. Det måste vara dubbla påsar. Har du aldrig varit på fest? En sak har jag märkt. Det är när fruarna kommer ihop och snattrar så märker man hur väldigt svårt de har att komma sams inbördes också till och med. You're so jealous you see things that don't even exist. Women get that way when they can't hold their own husbands. Just for that I'm gonna tear your hair out. Well, thanks, girls, have some boys. After all, there's a test for your civilization. Oh, it is it? Why, you slimy little monster! I'll break your neck! Nej, det är ingen sammanhållning och gruppsolidaritet precis. Det kan man inte påstå med bästa vilja i världen. Nej, man ser ju på reprisen också hur Elsie, hon verkar ju helt överspelad där faktiskt. Men sen repar hon ju mod och får in en riktig femetta där faktiskt. Ja, den sitter verkligen exakt. Det är verkligen fin tåga i den för ungefär. Så lite citron här på kanten. Ja. Så här. Citron på kanten. Mm. Och så ner i saltet. Så får man den här frostiga, vad heter det, lågen. Jag måste ta den också. Och så ner med rubbet i shaken. Ja. Sen är det bara att shaka loss.
så blir det precis som i Mexiko. Just det, det är lite musik också. Mexiko heter det förresten. You listen while I talk to you now. Tell you what I'm gonna do now. There's a new dance going around, yeah. I tell you what's putting me down now. You move your body all around you, just shake. All everybody say the words that shake. Everybody say it a little loud, shake. Oh, shake it, shake it, baby. En sak tycker jag är väldigt irriterande i det här sammanhanget. Det är ju precis... Ta mig fan, allting är mitt fel. Jag förstår inte det. Jag som är en sån vitsynt och tolerant person och utan prestige. Jämt och ständigt ska man åka på snubbor. Ja, är det inte det ena så är det väl det andra, typ. Ja, men det kanske är så det ska vara. En viss typ av fruar. Ja, det vet jag. Jo, jag känner igen väldigt mycket. Det ska jag i och för sig inte förneka. Men om det är på det sättet då tycker jag att kärleken, det är ingenting att sträva efter. Men du kanske helt enkelt är på det sättet att det är så många, att det är så, att så väldigt många har det. Kanske, kanske alla, inte alla precis, men ja, inte vet jag. Hörrni, ni, vi är säkert inte ensamma om det här. Är det så att ni där hemma känner att ni har liknande besvär med era fruar eller vad ni kan ha, så skriv gärna en rad hit till Nattsudd och berätta var i själva bekymret består, så kan vi ta upp det här ämnet och kanske hjälpa er till rätta. Mm. Kanske. Vi säger det så länge. Vi ses om en vecka då. Hej. Hej. As you can plainly see, at night when he's asleep, into his tent he'll creep, and the stars that shine above will light their way to love. He rules this land with sheep, the Sheik of Arabia.
Söndag är det Aktuellt söndag igen. Vad säger partiledarna sista söndagen före valet? Hur går det med öst-västrelationerna efter spionskandalen i Bonn? Vi presenterar två svarta ledare i Sydafrika, Cyril Ramaphosa, gruvarbetarledaren som har en dramatisk vecka bakom sig, och Frank Chikane, pingstpastorn som blev UDF-ledare och som står åtalad för högförräderi. Aktuellt söndag på söndag klockan 21 här i TV1. Det är imorgon kväll det. Imorgon kväll är också musikens kväll i TV1. Sålunda har vi musik för sin tid i en sändning klockan 17 med musik från sekelskiftet, presenterad av James Galway och Berit Berling. Och mellan 19 och 21 direkt sänder vi ett klingande reportage från invigningen av Malmö nya konserthus. Och denna sändning sker i samsändning med musikradion P2, delvis i stereo. Och apropå musikradion P2, så har de nu fram till midnatt liten kvällsmusik, Nocturne. TV2, friidrott, och därefter tennis som lär pågå till långt över midnatt. Vi önskar er välkomna tillbaka hit och en god natt. Och Rättvik. Enligt SMHI kommer vattenståndet att stiga ytterligare i älvarna i gränstrakterna mellan Dalarna, Hälsingland och Härjedalen. Invånarna längs Ore älv i Dalarna uppmanas också fortfarande att vara beredda på att lämna sina hem.